Ja, god eftermiddag, eller jag ska säga god förmiddag, kära blogg. Det här var Jimmy Knife and Life ute i skogen. Jag hade tänkt att spendera några timmar ute idag på grund av det vackra vädret. Det är helt makalöst idag. Så jag har med mig lite blades ut. Bland annat en ny blade som ligger i fatet som jag inte har svingat tidigare här. Och det är nämligen en kniv från Bear Grylls knivserie som saluförs av Gerber. Bland annat. Jag tänkte göra upp en liten eld och sen får vi se vad dagen bjuder på. Jag tänkte visa hur det ser ut i min omgivning. Dels har jag faktiskt med min bug out bag idag. Det kommer vara extremt svårt att se någonting av den väskan naturligtvis. Helt åt helvete såklart. Men den sitter på ryggen och även ett liggunderlag, försvarets anorak vita. Men, nog tjatat om det. Här har vi min omgivning. Faktiskt sagolikt. Och som ni ser så, jag har ingen aning om hur terrängen riktigt ser ut här. Jag hoppas inte att jag kliver på några hål, men jag ska rakt fram i den riktningen ungefär en kilometer. Och sen så ska jag snedda norr. Tror jag hur det blir. Vi ska se här. Vart du är någonstans. Ja. Inte riktigt. Nordöst blir det att vika av till. Tur man har gamla kompassen till hands. Yes, men det var det. Jag har tänkt att plumsa fram här i lagom lugn och försiktig takt. Jag vill inte ramla och bryta benet här inne. Nej, ensam utan någon som kan hjälpa mig. Det vore tråkigt. Men jag tänkte att jag ska spara batteri. För jag tänkte försöka filma en del. Så jag återkommer lite senare helt enkelt. Tjalala. Ja men tjenare, kära tittare. Då var jag tillbaka lite snabbt. Jag har hängt av med väskan och haft en liten kissepaus. Jag tänkte visa lite grann hur väskan ser ut i dess utförande idag. Vi ska se om vi kan få någon närbild. Där har vi Sneagle Designs Multipurpose Backpack Large 08. Trevlig väska. Här sitter min K-Bar Heavy Bowie nedstappad i ryggplattan så att den är lätt att komma åt även fast jag har väskan på ryggen. Det är smidigt. Och här bredvid hänger försvarets spade, vikbara. Vi ska se om vi kan få någon exponering där. Jag filmar ju lite grann i motljus nu här, såklart. Jag har tyvärr inte med mig snöbladet ut, dumt som det var, men jag tänkte att jag vill inte lägga på mer vikt. Nu gick min mobiltelefon igång här plötsligt. Vad märkligt. Nu startar igång en YouTube-video i fickan. Ja, så ser väskan ut. Jajamensan. Och här ser vi det försvarets vita snöanorak. Liggande lag och så lite annat godis inuti. Yes. Sådär, nu ska jag kränga på med väskan och fortsätta vandra. Vi ses om en liten stund. Jag känner det bloggen. Då har jag vandrat en bra bit längre in här. Och jag är helt totalt omgiven av skog. Skog i alla riktningar. Såklart. Här har vi mina footprints. Här kommer jag ifrån. Här har jag zigzackat mig igenom. Jag tänkte, vi får följa med en bit. Jag har ju på mig idag på fötterna. Nu syns det dåligt. Men det här är ett par Alpine GTX från Tretorn. Tre lagers Gore-Tex. Sen norska försvarets, det gamla norska försvarets damasker. Vilket innebär att jag kan plumsa ända hit upp till snö utan att jag blir duggblöt. En liten stark fördel framför snöskor ibland kan det här vara. Du har mer kontroll med fötterna och jag tycker det funkar bra. Man är varm och skön. Här hänger bästen. Och den lille. Satt lite tejp där som ni ser på bladen. Eller tejp, sån här. Ni känner igen det från mitt luftvapen.
Och det är inte för att det ska vara ballt överhuvudtaget, utan det är helt enkelt för att den är precis mitt i handen. Den blir lite tjockare inne i handflatan. Jag tycker den blir mycket bekvämare faktiskt att arbeta med. Så att det är av den anledningen, ingenting annat. Så där, nog tjatat om det. Nu ska vi ta och vandra på lite i den här. Det är en helt fantastisk dag som sagt. Solen gassar. Det är helt magiskt. Hyfsat varmt också. Jag har ändå pälsat på mig ganska duktigt faktiskt. Jag har bland annat inte mindre än 2 par långkallingar på mig. Mina klassiska fältbyxor som ni har sett flera gånger. Mina gröna parkas. Nu ska vi se här. Nu kommer vi fram snart till någonting. Jajamensan. Nu ska ni få se. Här hittar vi en annan som har varit plumsat också, ser jag. Av skorna att döma så var denna person på väg ditåt. Och vet ni varför? Jo, jag ska snart komma fram och visa er här. Här ringlar vattnet hela vägen ner till sjön. Genom skogen. Fantastiskt fint faktiskt här inne vid somrarna. Eller under sommaren ska jag säga. Då följer vi personen i fråga som har vandrat här. Där höll jag på att trampa snett in i helskota. Ja, men vi tar och pausar det här och så återkommer vi igen på en liten stund. Ja, god dag igen. Då har jag kommit ut på den här lilla vandringsleden igen. Som går här spikrakt. Och jag tänkte slå mig ner på samma ställe som jag var sist faktiskt. Mest bara för att det är mysigt och det finns mycket döda och nedfallna träd omkring. Tänker jag lite huggande. Här är min gamla eldstad under snömassorna. Ja, jag ska ta och skotta upp här lite grann och sätta upp lite prylar. Så ja, syns alldeles strax. Ja, min kära blogg, då är jag tillbaka. Jo, som jag sa tidigare här så skulle jag ju visa upp en del i Bear Grylls-serien här från Gerber. Och det är nämligen hans parang. Där har vi den. Det här är ett låneex som jag har fått från en vän som ville att jag skulle klämma och känna, testa på den lite grann och se vad den klarar av helt enkelt. Och jag vill poängtera att det här är en parang, så nära manchete du kan komma. Och det här bladet är gjort därefter för ungefär en tums tjocka grenar etc. Det är alltså ingen huggare. Fungerar säkert att använda som huggare, men det går en sönder så täcks det inte utav garantin. Här ser vi Bear Grylls handtaget i gummi. Hans nya signatur. Varningslappen är kvar. Jag är inte alls imponerad av äggen på den här måste jag säga från start, men man ska inte uttala sig för man har använt den praktiskt så att säga. Trevligt litet cheat. 2 knappar här i mitten som säkrar och sen tyvärr karborre här uppe, sånt som slits. Och Bear Grylls logotyp där och där. Vi ska pausa nu och sen ska försöka rigga upp kameran på något jävla smart sätt som inte kommer kunna gå, för jag har ju inte med mig stativet, kommer jag just på, jävla klant jävel.
Och jag ska försöka använda den och filma, så vi får se hur gott det går. Men jag måste tänka på säkerheten i första hand. Ja, vi ses alldeles strax, ska vi ha ut när det ljuset. Bear Grylls parang. Ska vi se vad du går för, lilligasse. Ja, då är vi tillbaka. Här har vi ett dött träd som jag har fällt ner. Och nu så kommer jag att göra det här med en hand. Det är inte optimalt och det är inte absolut säkert. Jag ska småhugga lite grann bara och se om det går. En så får med någonting på bild. Kanske var lite vekast laget om det. Den hugger i alla fall, måste jag säga. Ja, men ändå. Alltså, det verkar uppenbarligen vara tillräckligt mycket ägg för att kliva så här stora bitar trä i alla fall. Uppenbarligen. Ja, ni såg, den gick ju på första. Jag vill inte smaska på för mycket när jag inte vet vad som är under. Framförallt när det inte är min parang. Ja, men fan, den gör ju sitt jobb. Och nu vill jag inte, som sagt, smaka på den där. Känns det farligt. Inte så lätt när den fjädrar, men gick till slut. Ja, för böven. Bear Grylls parang, den verkar fungera i alla fall. Jag kommer använda den här mer nu utan att filma, för att jag ska kunna få en 100% ärlig bedömning av den. Men det får ni ta del av om en stund. Då ses vi på en sekund. Ja, men kännare bloggen, då var jag tillbaka. Då har jag varit och slagit ihop lite trä. Inte så mycket, men några kvisthögar. Lite fint. Lite halvgrillat som jag hittade här redan kvar från förra gången. Det var ju perfekt. Sen har jag samlat på mig lite tände på vägen hit. Ska se om jag kan lägga upp det också här. När jag vandrade inom skogen så la jag ju beslag på lite grejer. Lite träskägg och fnöske. Så blir det, antänder jag det här först, så får det här brinna. Sen lägger jag in en liten kvist hög, så det blir en liten kolgrund i alla fall, eller glödgrund. Och sen bara börjar mata på med det tynga artilleriet. Och mer finns här borta och processa. Och här har vi gjort grunden till brasan. Jajamensan. Då var det bara för mig att sätta igång Rat One, trevlig liten kompanjon. Och Bear Grylls parangen funkade faktiskt helt ok. Inga konstigheter. Men nu ska jag sätta upp elden så att det blir någon fart här, och sen så får vi fortsätta surra skit. På återhörande om en liten stund. Jag vet inte om du fortfarande hör det här, men jag har varit just överflugen av två Viggenplan. Det var lite häftigt, det var ett tag sedan man såg några svenska jaktflyg i luften. Ja, synd att jag inte hann få upp kameran tidigare. Nu har vi en självförsörjande eld. Perfekt för att göra lite, ja ni vet vad, bullens pilsnarkov naturligtvis. Jag ska ut och hugga ihop lite mer ved. Och sen så ska jag prata lite grann om denna pjäs. Gerber
Bear Grylls Series Parang. Jajamensan. Ja, då återkommer jag på ett tag, kära läsare. Jajamän, då var ni tillbaka. Då har jag matat på lite mer på brasan så den klarar sig ett tag till. Ja, vi skulle snacka lite mer om den här Bear Grylls Parangen. Nu har jag huggit lite grann med den här en halvtimme. Och den gör sitt jobb. Tanken är att den ska användas för ungefär en tums kvistar och gran, kvistar och grenar etc. Står även på, tror jag till och med här på den här caution-lappen. Jag kan få den där, ja. Vi ska se, det står här. Branches of 1 inch in diameter or less. Jajamensan. Så att den är till för att slå bort sly helt enkelt. Eller panga bort granarna, kvistarna från trädet som du har. Som du är på väg och håller på att processa. Få en sån liten handlovs mackapär också för att sätta in handen. Och det vill man gärna ha när man svingar den här. För den är ganska stor och lång. Normalt är jag lite... Ja. Normalt är jag lite allergisk mot sån här gummi som är så här greppigt som det här är. Men just i den här rackaren så tycker jag att den är bekväm alltså. Det måste jag säga. Ett plus är för handtaget. Den är ju rätt tunn och slim som ni ser här. Vi ser om vi kan ta en jämförelse. Vi kan ta till och med min Rat One Folder. Jag tror till och med den är bredare. Nu ska vi se. Ja, ni ser ju att min, till och med min fällkniv här är slimmare. Och jämför med Heavy Bowie. Vad får vi då? Ja. Rätt stor skillnad i bladtjocklek. Så. Vad säger vi då? Slutgiltiga domen än så länge. Det här är ju ingen, det här är ingen review på det sättet. Men mina första tankar om denna parang. Så måste jag väl säga. Använder man den här parangen till vad den är designad att användas för. Det vill säga slå bort små plattor etc. etc. som ni har sett lite grann här. Då funkar den alldeles utmärkt. Funkar den bättre än en manchete som kostar 250 spänn, 200 kronor, 199. Det vet det fasen. Men det är ju Bear Grylls. Så var 17. Man kanske vill betala för namnet. Och då tycker jag i alla fall att man inte får en alldeles åt helvete dålig produkt. Funkar. Jajamän. Det var det. Nu ska jag ta och peta in bullens korv. Och käka lite lunch. Så vi får återhöra som en stund igen. Tjala. Ja, då är vi tillbaka. Jag hade bara ett litet viktigt budskap att klämma in här. Och det är att man kan aldrig få med sig för mycket blades ut. Victor No Soldier, modell 09, Rat One, Mora, SE4, K-Bar Heavy Bowie, och sist men inte minst Gerber Bear Grylls Parang. Det är grejer det, man måste alltid ha med sig blades, det är viktigt. Man kan aldrig få för många blades, glöm inte det. Här står min lilla korvburk och tjuder. Jajamensan, jag är riktigt hungrig. Varmt och skönt som 17. En bra gläd. Ja. Very nice weather we're having today. Måste jag säga. Solen står högt. Klockan är 13:01.
Sen om alla undrar varför jag alltid har klockan utanför jackan hela tiden och utanför handskarna. Det är för att, som ni ser där, så står det Tough Solar. Det sitter en panel runt halva klockan här som en ring. Solceller, så den är helt driven av ljuset, så jag måste ladda den. Precis som allt annat som drivs av solen. Så var det med det. Gud, skönt ute. Hur ser man ut? Ser man respektabel ut? Ja, det tycker jag. Ja, så här har jag mår och trivs ute i skog och mark. Det hade varit roligt att ha haft lite sällskap faktiskt en dag som idag, när det är så jäkla fint väder. Ja, det är synd att många av er goda läsare bor så långt borta. Jag tänker främst på dig, Tengan, broder, och Magnus. Beardo, var är du? Ja. Nej, trevlig dag. Mycket, mycket trevlig dag. Ja. Jag tryckte jag hörde ett mail förut där. I jackan. Oh, Blades! Dandarada, trevligt. Hänger jackan där, syns den i bild här nu? Jajamensan. Har vi något mer gott här? Clementin vill jag ha, tills bullen ser klar. Oh, Portello. Det vill jag också ha. Nej, nu börjar han varna igen för batterian. Nu så pausar jag er och så återkommer ni när det är dags att äta. Tror jag. Har det gått så länge? Tjalala. Så där är bullens just öppnad. Rykande varm. Och rykande god förhoppningsvis. Alltså känslan av att knäcka av en bullens korv som just kommer ur spadet så här. Den är obeskrivlig för de som inte har varit med om det. Elden puttrar på och värmer mig. Jag äter lite frukt och måste ge mig lite grönsaker, säger frugan. Och så lite powerdrink. Jävla onödigt och dyrt. Här är bara tjuter här i blöt trä. Portello. Ja. Så här har jag det, mina kära vänner. Här kommer några hundar springandes också. Från ingenstans. Mm, tre jyckar. Man kommer näga den. Tjena vovarna. Hej. Tjena ja. Jajamän, så här kan det gå när man inte är beredd ute i skogen. Tre jyckar som vill ha korv. Jajamän. Ja. Så var det. Han höll nästan på att ta sig en kärv. De lilla små liven. Det roliga var att det tog en jävla tag innan de upptäckte att jag var här. Trots att elden pyser och de var ett par meter ifrån. Mm. Så kan det gå. När man vill ha sig en kärv. Så där ja. Mums fyll bubblan. Ja. Nom, nom, nom. Bullens is the legendary curve. Ska vi se om man kan få zooma in precis på kurven. Zooma in, varför säger jag alltid zooma in? Jag menar ju naturligtvis fokusera in. Korv. Ja. Ja. Så var det. Fan vad förvånad jag blev att jag fick
sällskap här. Ja. Nu är det dags att pausa igen. Man vet aldrig vad som händer i skogen.